14.35. Eh, Ser här, bullar och kaffe. Eh, ah, Ställ upp en system som beskriver situationen. Så vi har två situationer. Ett är, vi har fyra stycken bullar och två stycken kaffe. med. Det skulle kosta 59 kronor. Bullar, kaffe. Och den andra, vi har tre stycken bullar plus tre stycken kaffe och det skulle kosta 63. Och i B, vi skulle räkna i B. Vi skulle räkna priset på Båda, B och C då. B och C skriver jag på en gång här. Så gör vi allting där, så skriver vi priset så här. Bullar och kaffe. Så. Eh, som ni ser, de, vi, de vill kanske att vi ska lösa den, den med... Vad heter den? Additionsmetoden. Eh, som ni ser nu är att vi har det spelar ingen roll vad ni vill göra. Men om vi tittar på 4 och 2 och sen 3 och 3. Eh, det kanske är lite enklare att titta på kod och eh, kaffe som vi ska eliminera eller ta bort. Så om jag multiplicerar den här med negativ 3 så får jag negativ 6. Alltså om jag förlänger alla det som är negativt och den här med positiv 2 istället. Så kommer jag få. Jag den med negativ 3 så kommer jag få negativ 12b. Förlänger jag med den med negativ 3 så kommer jag få negativ 6k. Förlänger jag den med negativ 3 så får jag 27, 15. 17. 17. 127, det är också negative. Och den andra får jag också 6b. Förlänger jag med 2. förlänger jag med 2. 6k jag är lika med 626. Sen adderar jag, så negativ plus 6, Negativ 12 plus 6 så får jag negativ. Eh, 6b. Och för jag den här då som 0. Lika med. Den här blir 1. Uh, Och sen 5. Negativ. Sen dividerar vi med negativ 6. Dividerar vi med negativ 6. Så bullarna kostar. Använder ni räknar räknare så får ni 8,50 kronor per stick så 8,50 där skriver vi sen. Och när man är klart med den, ni får välja vilken eh, ekon vill ni använda. Så tar vi den enklaste. Ja, det är ingen betydelse, men jag använder tvåan. Andra ekvationen där. Så 3 b plus 3k är lika med 63.

37 och 50, lite trångt här nu. Den här skulle jag få bort också. Och dividerar vi båda med k och med 3 så får vi K. Alltså med K. Dividerat med 3 så får vi 1250. 1250. Där är vi där nu. Vi kan skriva här nu. Vi kan kanske hitta röd där så att vi har använt röd från början. Eh, ja. Bulle är 8,50. Eh, det är lagom kanske om det är konditori. Och kaffe är 12,50. Ja, det är lagom.